5 år med Specsavers. Och somliga har fortfarande inte sett poängen med ett extra par glasögon. Osten har halkat av kexet, om man säger så. Alla hästar är inte i stallet. Det är inte skottat ända fram. Men nu snackar vi ju inte om dig. Du har väl redan fattat varför man ska gå till Specsavers? Eller?